Påsklov varje. Härligt va? Ja. Häng med oss. Ja. Hitta på mycket kul. Ja. Glad påsk. Glad påsk. Mycket kul pynta. Ja. Vilket är ditt favoritpynt då? Jag tycker fjärdarna. Fjärdarna? Typ som utpimpade tuppen. Har du gjort den här? Ja, visst. Det ska jag ställa i mitt. Tjusigt. Tera, har du en favoritpynt? Det här är min. Ja, du har ju sorterat upp alla påskägg här. Ja, alldeles. Jag tycker också den här. Den där? Är den kvar här? Påskar? Ja, kolla på den här. Det kom på sådär. Den är så fin. Den är så fin. Tjusigt. Hur ser du köket då? Där har vi en pimpad påskris. Snyggt pyntat. Oj, vad har du då? Värsta palta ägg. Det där var mitt ägg. Det där är ett så, nu har jag slutat jobbet. Så nu ska jag åka hem till barnens farmor och farfar. Så ska vi äta påskmat där. Så, nu har jag precis kommit fram till barnens farmor och farfar. Och vi ska äta påskmiddag här idag. Selma ska också gå påskkärring. Så att hon har redan ätit. Nu ska jag skjutsa henne till en kompis. Så ska de gå påskkärring. Och Selma har aldrig gjort det förut, så hon är jättetaggad. Så vi andra ska äta, eller tillbaka då till farmor och farfar, och äta mer mat och bara mysa hela kvällen. Så det blir våran torsdag. Direkt av några riktiga påskkläder, så vi blandar lite. Och så fick jag låna en sån där från Fällman. En sjal. Eller hur? Det var jättebra. Och en liten sån här kanna, va? Om du får någon godis. Ja. Och sen en liten sån där påskkläder. Åh, vad det blir gulligt! Hur säger man sen då? Ja, påsk. Yeah. Ja. Ja, sådär va? Det där blir superfint. Och var det här den här som vi skulle få låna också? Ja. Det är kanske det kommer ligga godis sen. Vill du spinka? Ja, jag kan spinka. Gulligt. Så har den på kinderna. Nu mamma försöker göra runda. Runda fina ringar. Så hon först kommer ihåg att inte klia sig här nu då. Då kommer det här smetas ut. Titta fint. Så får du kolla lite dit. Ska du hitta? Oj, då blev det lite ojämn. Ska du ge den här lite stöd? Och så ska du få prickar. Sätt va? Nu är det prickar. Vänta, du får stanna kvar där.
Oj, det är diamanten. Ser man lite på näsan. Oj, det blir det. Det är väldigt gulligt. Gulligt. Är du redo nu att gå på oss? Ja! Titta där, nummer ett. Ja. Vad ser du på din fina kanna då? Den fick du låna av farmor. Den var gudsuten. Ja. Jag ser jag mina brickar. Ja, du kan spegla dig i den. Ja. Får du ha så kul nu då? Glad påsk! Va? Nej, titta till stora... Det är en stor dykleksak är kul. Jo, jag vill ju ha det. Men jag trodde att det skulle vara annat. Jag också. Antiklimax. Antiklimax. Så. Ja. Om du får min kul. Rosa, då får jag din gul. Selma, vad ska vi göra nu då? Elda. Nu ska vi elda. Vi har kommit hem från hotellet som vi sov på. Och nu är det lördag. Så vi har sovit på hotell flera till lördag. Sen har ni haft lite påskjakt. Eller hur? Var ni lite besvikna på påskharen? Det var ju synd. Och titta vad jag håller i. Ja, där är det. Så nu ska vi elda lite och sen lite senare ikväll så ska vi grilla hamburgare. Okay. Så nu ska vi bara mysa ute för det är fantastiskt väder, eller hur? Hej då. Och här kommer du med krattorna. Perfekt. Tack, tack. Snyggt. Gången har vi samlat ihop lite. Ja. Sen har vi en liten. Ja, precis. Du har liksom, du använder krattan som en skyffel så att man inte kommer så nära elden. Som en skopa. Precis. Nej. Jag tappar godis. Tappar godis där i. Ja, då får du ta den. Där samlar du brasan. Där. Jag skulle plocka upp dem. Mm. Det gick igen. Innan vi började elda, vad gjorde vi då?
Vad gjorde du då? Jag fixade din cykel. För säkerheten, tänker jag. Ja, jag tog fram en slang. Ja. För säkerheten? Ja, då kollade vi läget. Ja, jag ringde till brandförsvaret och kollade om det var eldningsförbud eller inte. Mm. Och det var det inte. Så då går det bra att elda. Mm. Så man tänker på det innan man börjar elda. Mm. Så att det inte är för torrt i skog och mark. Vi har även en vattenslang. Och Theo är redo med. Det är jag. Det är du. Jag vet inte om jag vågar lämna er. Vi har koll på läget. Mm. Glödande pinnar utanför. Och ingen glödande kol. Nej, det är bra. Kolla! Vad hittade du för fint? En blomma. Hej då! Hej då! Hej då! Vet du vad du var fin då? Selma! Vad ser Selma? Selma, du kan få den här om du vill. Åh, är den en blomma? Gullig! Man får inte plocka blommor på förskolan. Man får inte plocka blommor på förskolan. Nej. Så är inte våra regler. Så är våra regler. Hej då, pappa! Ja. Hej då. Se, har du fått en ny sommarklänning? Wow, den var fin. Nu måste jag gå och kolla. Pappa ska åka och slänga lite pinnar på kasen. Hoppas vi att det blir en sån i år då. Ja. Mm. Då ska vi åka ut och titta. Det är ganska snart. Spännande. Tack för blomman. Theo. Tack för blomman. Var banantagare. Hon var på väg att ta oss, men vi bara, haja! Hon bara, tagen! Haja, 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 tagen! Vad gjorde hon så? Ja. Mushy mush. Pappa, jag gör så här. Nu ska jag försöka ta er. Nu ska vi till våra grannar och äta påsklunch. Det är superhärligt väder. Jag höll på att krocka med dig. Ja. Dags att beskära äppelträdet. Så idag är det ju
söndag och vi varit hemma hos grannarna och ätit god lunch. Och sen nu kommer vi hem och kör vi igång med lite trädgårdsarbete. Tack för att ni har kollat på våran påskvideo. Och sen så tänkte vi att vi skulle börja med att svara på era frågor. Väldigt stökigt här. Vi har hunden Sockan här. Och den hunden vill berätta någonting. Är den söt? Den har flyttat in här till oss. Vi har i alla fall tänkt att vi ska köra lite frågor från er följare. Som vi tänkte svara på i våra videos. Så om ni har någon fråga som ni vill ställa till oss så kan ni skriva den här under i kommentarerna. Eller på våran Instagram. Så ska vi försöka svara på så mycket frågor som möjligt. Vänta. Sitta mig. Men då säger vi... Hej då! Glad påsk! Glad påsk! Och så säger vi kille!